Jag tänker på er som gjorde det möjligt för oss. Ni som skrev texterna, stod på barrikaderna. Ni som sa ifrån, gick er väg och ibland betalade med era liv. Ni som aldrig nämns i historieböckerna. Ni som fängslades. Ni som försvann. Och jag tänker på er som står på barrikaderna nu. Sitter fängslade nu. Skriver texterna nu. Och jag vill skriva in er i historien och se till att ni aldrig försvinner. Aldrig glöms. Och alltid hedras. Spirit.
jag känner just nu. Det är inte mig, det är ni. Jag vill tacka. Eller jag vill säga välkommen för det här. Och tack för att jag får vara här.